Jessica Tofte heter jag och kommer från Insight. Jag är här och spelar in eh, ett Friday update webinar eh, med information kring Microsoft 365 som produkt och vad man kan tänka på och hur den kan lösa en hel del problem hos företag därute. Eh, kort om mig, är att jag är CSB-specialist. csp programmet ni licenser via. Eh, kommer från Stockholm, bor i Norrköping sedan i somras och har mängder med i branschen jag vill berätta hur man får till säkerhet utan att kompromissa med flexibilitet och användarvänlighet när man använder i det här fallet microsoft produkter. Eh, och jag kommer komma in närmare på hur produkterna jobbar. Men innan det så vill jag bara lägga ut, ut eh, ridån lite grann. Kratta lite. Eh, små företag är oerhört känsliga för cyberattacker. Det här är en rapport som är framtagen där man pratar om där man har tittat specifikt på små företag. I det här fallet så är det ju Microsoft benämning av små företag så det kan även vara företag med upp till tusen anställda. Men här i Sverige så är det ju den största majoriteten av företag. Så vi ser att det kan vara upp till 300 användare. Men 58 av de attacker och, som skedde förra året då, hände på småföretag. Och det är en ganska stor siffra för det är ofta småföretag som inte riktigt tänker på inte har kompetensen att internt eh, ta hand om de här sakerna. Och därav behövs partner, likt pulsen, för att hjälpa dem. Så vad som har hänt nu är att en gång i tiden, som det står, räckte det att ha en internetbrandvägg, Det är bilden till vänster. Man hade internet där ute, man hade ett antivirus på sin dator. Man hade backup någonstans och så hade man lite skydd på sin e-post. That's it, och det gick jättebra så. Men nu i takt med framtiden, mobilitet, arbetare som arbetar här och var och, tycker jag, det största här är att de cyberkriminella har blivit mycket mer sofistikerade vilket gör att behovet av skydd har ökat. Eh. Och nästa steg är det där utöver säkerheten. Det är på det sätt vi arbetar. Och då finns det en hel del rapporter som, om det här, men jag har plockat ut den som jag tycker visar på mer, mest tydligt vad, vad som sker. Eh, och det är superintressant. Det här är en rapport som är gjord... Eh, 15 000 respondenter, över 100 länder. Närmast Sverige skulle vara Nederländerna som är med, som är ganska likt oss i det sätt man arbetar. Fyra av fem av de som svarar skulle tacka nej till, en, till ett erbjudande på en arbetsplats som inte erbjuder en flexibel ett flexibelt arbetssätt. Och två och en halv dag i veckan så är över halva eh, anställningsmassan som nu blev intervjuade det här eh, arbetar någonstans annat än på kontoret. Och vad det säger egentligen är ju att nummer ett är att man måste vara attraktiv som en arbetsgivare eh, för att kunna överhuvudtaget anställa människor. Och det här är ju som vi ser inte bara millennials i det här fallet som är vana att jobba med digitalt utan det här är fyra av fem överhuvudtaget så det är ganska bred massa och man måste kunna erbjuda ett sätt att ens företagsdata och identiteterna på vem som ansluter och att de fortfarande kan vara produktiva ökar. Och några av de sätt som man tittar på som kan vara problematiska där ute med det här sättet att, att arbeta som jag tror att många känner igen sig i. Det är en av dem är att man har ett osammanhängande samarbete och fildelning. Alltså på, det, på vilket sätt delar man filer, samarbetar man. Eh, man har versionskontroller, det är många copy of copy of filer som ligger här och var. Eh, det kan vara så att man har en massa häftiga idéer och, och tankar men de är svåra att, att implementera. Eh, redigering, många vet samredigering är någonting som jag inte tror används lika mycket som det skulle kunna. Men om vi ska uppdatera ett nyhetsbrev till exempel eh, borde vi inte kunna sitta tillsammans då och göra det oavsett var vi arbetar någonstans. Istället för att spara ner och öppna upp någonstans. En annan grej är viljan att ha tredjepartsappar. Det kan man ju säga, det är ju en software -as -a lättillgängliga. Man kanske lagrar saker. Så mållagring tillgänglig via hyperlänk. Det kan vara något som Dropbox och sånt man får gratis via någonstans, någonstans. Eh, man delar filer som går utanför it avdelningskontroll kontroll. Det är också så här, via någon app där så skulle jag bara visa den här bilden eller den här presentationen. Ah, Okej, okay, då är det kört. Liksom. Eh, osäker chatt. Ja, det finns så olika chattprogramvaror som man använder som kan ställa till problem. Eh, och den fjärde är ju MFA. MFA står för multifaktorautentiering, alltså att kunna bevisa att jag är jag på mer än ett sätt. Vi har en annan problem som har med spridda resurser att göra och det är Det handlar nog mer om, om vart lägger vi vår tid och vår energi och våra pengar? IT får en hög arbetsbelastning. Det finns lösenordsåterställning har jag hört tar runt kanske 95 av samtal som går till en servicedesk, vilket är lite intressant. Jag har glömt mitt lösenord. Borde den tiden kunna läggas på någonting annat, till exempel då att införa nya idéer och nya ja, innovationer man har tänkt sig på sitt företag? Och den sista, den viktigaste nästan i det här. Hålla saker och ting säkert, men också hitta bra lösningar för en mobil arbetsstyrka. För som vi såg, det där kommer bara att öka. Just nu är det två och en halv dag i veckan som man arbetar någon annanstans. Det kommer ju öka, det säkert ökat redan nu. Jag vill också kunna ta med mina egna enheter. Jag kanske har. Jag är van att arbeta med min. Och Det här kan gå åt båda hållen. Det behöver inte vara att jag är van att arbeta med den senaste häftigaste datorn som jag köpte hem, utan det kan vara att jag är van att arbeta med en gammal sak som inte företaget längre vill att jag ska arbeta med. Eh, till exempel. Eh, vi behöver involvera en växande avlägsen arbetskraft i det, det vi säger, men det kan också ha att göra med att jag behöver jobba med kollegor som är utanför gränserna, utanför Sverige eller utanför. Kan ta ner till staden också. Eh, och man behöver inte alltid resa dit. Så att på så sätt kan vi också bli mer effektiva. Svaret på det här, från, med Microsofts ögon sett, är deras produkt Microsoft 365. Och det är det jag vill prata mer om. För den täcker så stor del av den kakan som vi såg. Den kommer i ett antal versioner. Vi har en för Education som säger sig själv, det är för utbildning. Vi har en som är för business som är tänkt att vara för små företag. Små företag då upp till 300 användare. Enterprise-versionerna finns i tre varianter, tre smaker. Också tänkt att vara då för över 300 anställda uppåt. De här går ihop lite grann. Microsoft Business och Microsoft Enterprise. det är behovsstyrt. Inte bara använda. Och vad får jag då om jag väljer att investera i Microsoft 365? En viktig sak jag får är möjligheten att skydda datat på företaget och det är det första jag tar upp för att det är det viktigaste. Jag kommer kunna kryptera min e-post, jag kommer kunna hindra att känslig information från bolaget delas utanför organisationen. Jag kommer kunna begränsa hur jag kopierar och sparar data. Vi kan välja att bara det bara på en enda plats som är okej okay och godkänd av företaget. Jag kommer till exempel kunna använda, som i den här bilden, en policy som säger att Oj, oj, kolla här, du har skickat kreditkortsinformation. Det känner vi igen. Det får inte skickas till de här personerna. Det får inte skickas utanför det här bolaget. Så att det är lite grann åt att hjälpa användaren att göra rätt. För vi har annat att tänka på också på vår arbetsdag. Utöver det så får jag också möjligheten att skydda de enheter som jag ansluter med. Och det är ju nästa steg i det här. Om jag nu är mobil så kommer jag naturligtvis att arbeta från min mobiltelefon eller från en dator någon annanstans, från ett bibliotek eller från var jag än är någonstans. Så att mina enheter kommer behöva skyddas. Och med den här produkten så får jag också då möjlighet att kanske sätta upp att vi kan, om jag blir av med min dator, så ringer jag IT och så är den totalt rensad från allt företagsdata. Om jag får, eh, får, får företagets data får bara befinna sig på de godkända enheterna. Som, och, och Det här är enkla regler som sätts upp av IT. Så det, det får jag också med den här produkten. Nästa steg jag får är en identitetskontroll. Vilket är ännu viktigare för vi har skyddat enheten och vi vet att de är. Men vem sitter där bakom och vem loggar in? Eh, och, och som jag nämnde så är det liksom en sån stor andel eh, ärenden som kan komma in till en service där, som mest handlar om lösenordsåterställning. Så det är en ganska enkelt check i lådan att införa self-service. Alltså att jag själv får återställa mitt lösenord med de regler som företaget har sagt ska gälla. Det kan vara otillåtna lösenord, det får inte vara som mitt favorit sommar och årtal. Det får inte vara. Jag kan få ut rapporter för när och hur och vem som har loggat in på olika platser, vilket ju också är superviktigt ur GDPR och andra typer av styrande organ som du måste visa rapporter på. Men jag skulle säga den som är mest ekonomiskt Fördelsmässigt sett är multifaktorautentisering, som tidigare varit ett ganska dyr produkt, som ingår i det här och som går att sätta upp på ett ganska enkelt sätt. Säger jag nu med... Det kan också vara så att det kan finnas beroenden. Men, men... Overall så är det en bra sak. Så är alltså att ha någon typ av sekundär kontroll över min inloggning. Mitt lösenord ska vara liksom basen, men sen ska det också komma ett sms till min telefon eller någonting liknande. Och nu när vi har säkrat det här det lagret av anslutningar och företagsdata data kan, kan vara så skyddat det går just nu, då handlar det om att jag ska kunna bli mer effektiv i min arbetsdag och verkligen se till att, att jag lägger min tid på rätt sak. Och mejlen och kalendern, i, många, i det här fallet Outlook, är något som är extremt... Det använder vi alla. Det är oftast det första man får höra, att det är det jag använder på dagen. Och i det här sättet så kan Outlook, är ju superutvecklat. Jag tror inte alla använder Outlook på det sätt man tänker sig. Men det har man ju med i den här produkten i alla fall. Man har också möjligheten till samarbete och i det här fallet nummer ett via produkten Teams. Och Teams sprider sig. Det här intresset för Teams sprider sig enormt. Man har tidigare haft SharePoint. SharePoint har varit en plats för fildelning, lite mer effekt, för tanken att jobba mer effektivt tillsammans. Teams är ett lager uppe på SharePoint så hela den strukturen och tanken lever vidare men den har gjorts mer tillgänglig och enkel för en vanlig användare att använda. Och I det här fallet så får jag, det här en liten bild på bara vad Teams är, eh, men jag får ju tillgång till, jag kan, jag kan ha mitt eget team, jag kan ha, ja, in, tanken är ju att använda det internt. En intern samarbete i mindre team eh, för att bli mer effektiv. Vi, kan, vi chattar med varandra, vi konverserar med varandra, vi kan ha chattar. Där man chattar ett till ett. Så det är också en stor skillnad mellan chatt och konversation som är intressant. Vi kan dela filer. Vi kan göra allt möjligt i det här. Så det är också någonting som ingår. Möten, chatt och konversationer kommer också vara väldigt länkat till Teams som programvara. Skype for Business kommer försvinna. Det är den som många företag har använt tidigare. Som nu är en motor, lik SharePoint, i Teams men kommer försvinna som egen produkt. Men på det här sättet så kommer jag kunna ha ett möte. Bilden visar fyra åtta personer. Några är anslutna via en telefon, några är anslutna på sin plats där de sitter. Och vi kommer kunna ha direkta videomöten om vi vill, eller bara vanliga möten. Vi kommer kunna ha delade mötesanteckningar. Vi kommer kunna dela de här anteckningarna, vi kommer kunna ha en whiteboard vi samarbetar via, så vi kommer kunna hålla ja, effektiva möten helt enkelt. Och det sista jag får med är Windows 10 i den här produkten. Och Windows 10 är ju lite av en, det har ju alltid varit en produkt för sig, eh, inte riktigt varit bundlad tillsammans med andra produkter. Men den har alltid funnits. Du har alltid behövt ett operativsystem system på din dator. Väldigt många Tror jag, nu, nu ligger det inte kvar på Windows 7. Men det finns nog en hel del bolag som gör det. Speciellt inom vissa industrier vissa branscher. Eh, så kan man nog ligga kvar. Windows 7 går end of life. Så en stor anledning att byta nu och kanske eventuellt då, kika på det här produktpaketet. Det är just end of life. Så att jag kommer inte längre få uppdateringar på Windows 7. Utan jag, kommer, jag, jag blir helt enkelt superutsatt för eh, intrång. Microsoft har utvecklat ett säkerhetscenter som gör att jag som, som bolag på ett enkelt sätt kan själv hålla koll på hur utsatt jag är och vad jag kan göra åt det här med enkla inställningar. De har också arbetat mycket med uppdateringar, så istället för att få en, skapa ett projekt av att gå till nästa version av operativsystem så sker det uppdateringar på om på. och jag kan tillsammans med min it-partner styra och kontrollera de här uppdateringarna. Men det blir inga big bang som tidigare. De har också jobbat mycket, mycket mer med produktivitetsdelen av Windows 10. Då pratar vi alltså bara om operativsystemet. Det är förenklade inlogg som gör att jag får min egen uppsättning, mina, mina, så som jag vill att det ska se ut med min bakgrundsbild och allting, eh, på de enheter jag loggar in på som har Windows 10. Så att det är ju en supersmart sak. Windows söker är uppdaterad. Vi har något som heter Autopilot som är att ganska snabbt preparera en dator när jag får en nyanställd till exempel. Vi har en hel del små förbättringar som inte som är mer nice to have. Och det är att utskriftsfunktionerna, inställningsfunktionerna och wifi kopplingar har blivit mycket, mycket bättre. Det sista är ur användarvänlighet som Windows 10 då slår sina föregångare ganska rejält. Vi har stöd för då, i princip alla moderna applikationer, vilket tar oss tillbaka till, till på det sätt som användarna ändå är vana att jobba eller vara uppkopplade helt enkelt. Startsidorna har blivit mer användarvänlig. du vet, att hitta dina saker. Cortana är en bra text... Eh, tal till text-funktion eh, som, som underlättar livet också ur en användarvänlighetssynpunkt. Annars säger jag tack för mig.